Nu har vi funderat på del 1 och nu ska vi börja fundera på del 2. Och det är ungefär hälften av hela berättelsen. I början så kommer vår huvudperson att möta olika hinder. Och han eller hon kommer att klara av dem riktigt bra. Ända fram till mittpunkten. Så den här del 4 här. Så här händer saker och ting. Det är spännande saker. Och vi vet alla också att vår huvudperson kommer att klara av dem. Huvudpersonen måste klara av det. I Nemo-filmen så har vi pappan som simmar efter sin son och möter bland annat hajar, men klarar ju av hajarna också. Men man är lite fundersam att hur kan en liten fisk klara av en stor haj? Så det där blev lite spännande. Och liknande spännande incidenter så kommer att hända under hela den här första halvan i del 2. Alltså den här mittersta akt 2. Så den första delen av den, så där kommer huvudpersonen att klara sig bra. Men så kommer vi till en vändpunkt. Och då börjar det gå allt sämre. De fina planerna lyckas inte riktigt och den här katastrofen ser allt större ut. Då kunde det ju vara lätt så att vår huvudperson, om man märker att det går lite dåligt, så då ger han upp en gång till. Men där kommer då den här sidopersonen in. Vi har alltså en annan rollkaraktär som kommer in här ungefär. Och den här rollkaraktärens uppgift är att peppa, att få den här huvudpersonen att våga lite mer, att bli modig och att inte tappa hoppet. Och då går det inte kanske så brant ner här, då misslyckas det inte så jättehårt, utan man har en karaktär som lite hjälper upp och som lite försöker sporra huvudkaraktären. Men trots allt så kommer vi att nå botten. Allting misslyckades totalt. I Nemo-filmen så slutade det med det att fisken Nemo befann sig i en plastpåse och skulle ges bort till en tandläkares brors dotter. Och det hade betytt slutet för Nemo. Så här var vi vid ett vägskäl. Nu såg det verkligen, verkligen mörkt ut. Så vi har del 2. Då det först går bra. Det ser ut att bli riktigt prima det här. Så har vi en figur till som kommer med och ser till att nedförsbacken inte blir så brant. Att det ändå finns någonting hopp fast allting ser ut att gå väldigt dåligt. Och då vi har gjort det här, då vi har skrivit hälften av hela berättelsen, så då börjar vi vara klara för akt 3, den sista delen i den klassiska berättelsestrukturen.